Vad gör vi först? Nu ska vi börja med efterrätten. Ja! Vår crema catalana. Där vi ska separera ägggulor till att börja med. Kan du locka på en ägggula? Fågelägg är ganska tysta. När de väl är i äggform. Sen blir det ju mer en konkret, alltså ett pipljud. Ja, ja. Nästan som den här klassiska sms-signalen som många har. Den? Som låter som en liten gök, typ. Alltså. Fast göken låter väl så här. Gulligulan kokos som en gök. Nu då? Nu ska vi vispa det här med socker. Och så ska det bli så här fluffigt och trevligt. Och när det fluffar till sig så mäter Marcus upp grädde och mjölk i en kastrull och sen i med en vaniljstång, något mer. Kanelstång där i också. Samt rivet apelsinskal som ska koka med ett tag för att ge smak åt gräddmjölken. Sen silas den ner i äggfluffet och hälls upp i formar. Vad är skillnaden på crème catalan och crème brûlée? Den största skillnaden är att catalanen är mer kryddad med apelsin och kanel. Lite mer på kanelen alltså. En likhet är att båda ska tillagas i vattenbad i ugn. Och så ska de vara där inne i typ 45 minuter ungefär. Och jag tror de är perfekta faktiskt. Jag tycker de ser lite lösa ut. Så de sätter sig när de somnar. Ja, säger du det så. Och nu är det dags för efterrätt. Råsocker strös över crema catalanan, för nu ska det bränna socker. Nu är det farligt här. Håll i hatten. Det var rejäl fart på den där, du. Så någonting. Det luktar lite brett faktiskt. Så vi lägger på citrussalladen, så syns det inte. Smart. Men du, det ser ut som om fruktbitarna funkar lite. Det får de gärna göra. Okej. Bara de inte sjunker för långt. Gör de det? Men det gör de tydligen. Okej, då är det väl säkrast att du springer in med desserten innan det är för sent. Till efterrätt, crema catalana med citrussallad och mjölkchokladtryffel.